Ja, men hallå på er! Idag fick det bli fläskfilépasta med vitlök och grana pandana. Och det här görs ju självklart på fläskfilé som det låter. Här fick vi ju över en hel del mat från fredagsrätten. Och man behöver ju inte göra pasta på det här, utan man kan ju göra en gryta eller gratäng med mera. Och de som inte gillar pasta, som typ jag, finns det ofta stekt eller kokt och blanda ris och till och med gratäng och sånt där. Eller råstekt potatis. Jag brukar lätt variera rätt mycket när jag jobbar. Försöker i alla fall. Nu kommer vi skära ner allt kött. Och här kan ni strimla ner eller skära i lite grövre bitar. Utan skär utifrån vad ni själva tycker blir bäst i den här rätten. Så, när vi har skurit klart allt kött kommer vi lägga upp det här i vår lebang. Och så ska vi fortsätta med det godaste av det godaste som alla vet om att vi älskar. I alla fall jag. Då kommer vi ta fram folien. För då ska vi egentligen börja ta hand om den vitlöken. För jag tänkte vi skulle rosta vitlöken. För det blir lite mildare och godare smak. Men det är ingenting som behövs. Man kan bara riva ner vitlök i pastasåsen om man vill. Men jag tycker när man rostar, det blir lite godare. Och då kan man ta mycket vitlök också. För det smakar inte lika mycket. Det blir inte det här starka. Här kan man slå på rätt mycket kryddor. Om man skulle tagit bort skalet, ha på feta ost och olika örter och rostat av. Det hade blivit supergott. Men vi kommer göra det väldigt lätt. Vi kommer köra olja. Och så kommer vi blanda runt det här riktigt ordentligt. Och egentligen bara rosta av dem i ugnen. Man behöver ju inte köra folie. Men jag tycker det blir smidigt. Så ibland då kan ju liksom, helst om man kör King Solo, då kan man liksom sprängas lite. Och det blir rätt så skitigt i ugnen då. Och det känns lite onödigt. Så då, medan jag ska gå och hämta mitt bläck så tänkte jag, nu kan jag blanda runt lite. Så det kommer olja på alla vitlökar. Och så kommer vi rosta av den här ugnen. Här har vi lite olika sätt hur vi rostar, men här kommer vi bara köra 200 grader i cirka 20-30 minuter. Och nu är det dags att sätta igång med såsen, så vi kommer ta i vitt vin. Och så vill vi ha en lite krämig också, så vi kommer självklart ta i grädde. Kör gärna i lite crème fraîche. Som jag säger, crème fraîche gör ju allting betydligt mycket godare. Så ta gärna en klick och självklart oxfond. Så vi får en riktigt köttig god smak. Som det ska vara. Och nu kommer vi bara låta såsen koka upp och götta till sig. Så kommer vi börja med nästa uppgift. Och då ska vi börja ta hand om fläsk. Jag tänkte fläsk, självklart. Ska vi köra i lite fläsk i den här pastarätten. För fläsk är ju så brutalt gott. Och fläsk kan man göra väldigt mycket med. Man kan ju linda in olika köttbitar med det. Och man kan göra chips. Och man kan ha det som strössel. Och fläsk och löksås. Och bruna bönor. Och raggmunk. Och det går att göra så mycket med fläsk. För alla fläskälskare där ute. Njut bara. Underbart gott är det. Och nu när fläsket äntligen är nedstrimlat och köttet är nedstrimlat, då kan vi äntligen börja steka allting. Och här, som vanligt, kommer vi bara köra med laktosfritt smör. Kör gärna riktigt smör. Det blir betydligt mycket godare. Och nu kommer vi äntligen börja steka gullöken. Ni vet ju att jag brukar alltid ha någon lök i mina rester och även vin, såklart. Och så får ni steka fläsket till önskad färg så ni blir nöjda. Så är det alltid och kommer alltid vara. Man steker så man själv är glad. Nu kommer vi börja fixa med pastan. Här kommer jag egentligen bara hälla upp dem i en hålkantin med lite vatten, olja och salt. Och sen köra in det här i ugnen. Jag vet att många blir väldigt upprörda på det här. Men pastan kan ni göra på väldigt många olika sätt. Ni behöver inte ens koka till vatten. Ni behöver inte ha salt och olja heller. Utan ni kan koka det i tomatsås eller grädde. Eller göra en gratäng och köra in det i ugnen. Och det finns så betydligt många olika sätt man kan göra det på. Så gör det utifrån vad ni själva tycker blir bäst. Hemma däremot kokar pasta. Men då använder jag aldrig olja hemma. Det är så små mängder. Det här blir så stora mängder och det blir alltid att det klibbar ihop sig lite. Och det är lite segt om det sitter fast. Nu vill vi att pastan ska kylas ner så snabbt som möjligt. Så jag kommer lägga det i kolkantinen här och fylla upp med is. Så att det liksom kan kyla ner sig väldigt snabbt och det tycker jag blir väldigt bra.
Men allting är ju en smak, så att nu kommer kunna portionera upp det här. Och då kommer jag också dra en liten skvätt olja som inte klippar ihop sig. Sen kör jag in det i ugnen när jag ska liksom få ut det. Man vill göra så fräsch och god pasta som möjligt. De har ju så mycket rätter att välja på. Då vill man ju liksom inte överdriva med pasta heller. För de har ju oftast mellan 2 till 4. Eller fler rätter att välja på. När jag häller upp pastan kommer jag liksom dra i lite skvätt olja där också. Och det är mest för att, som sagt, inte kliva ihop sig framöver. För jag har ju 2-3 dagar på mig innan pastan börjar bli dålig. Så, tillbaka till det roligaste. Ta hand om löken och fläsken. Så fräser ni det, som jag sa innan, tills ni blir nöjda. Och när ni fått den perfekta färgen, då är det bara att ni tar upp den. Fläsket får fortsätta fräsas i stekbordet ett tag till. Och nu är det äntligen dags att ta hand om vitlöken. För det plingar till lite i ugnen och då vet vi att det är så gott som klart. Och känner man att det fortfarande är hårt, då låter man dem rostas längre. För helst när man kör hela vitlökar som King Solo, då kräver lite längre tid än de små bitarna. Så här hade jag lite blandade. Vissa var klara, vissa var inte klara. Så att jag fick köra in de andra lite på nytt och pressa ut dem som gick att använda. Men det är ju så härligt. Det är så god, fin smak på rostad vitlök. För den blir så mycket mildare och liksom en lite ljuvare smak av vitlöken. Härligt gott. Som det ska vara. Jag kommer mosa allting med en gaffel, men självklart kan ni köra det i en mixer. Det går mycket snabbare om man gör så. Och vill man ha väldigt hårt rostad, då rostar man länge. Det är allting är ju alltid utifrån vad man själv tycker blir bäst. Och så kommer det alltid vara. Alla tycker olika och vill olika. Nu när vi har mosat klart allting, kommer vi slänga ner det i våran fina goda sås vi håller på med. Så kommer det här få koka med ett bra tag. Så det hinner liksom som är vanligt släppa mycket smak. Det är där vi vill. Nu ska vi äntligen börja steka fläskfilén. Och här är samma sak. Stek till önskad färg. Så ni blir nöjda. Så kommer alltid vara. Hela tiden. Då har vi allt på som är redo att stekas. Fläsket börjar bli klart. Så då kommer vi kunna lägga upp det i vår lilla lebang. Och så att fläskfilén kan fortsätta stekas en stund till. Och när ni har fått den perfekta färgen på fläskfilén, då är det bara att lägga upp det i någon form ni har. Eller som jag, i min lilla lebang här. Jag får plats med allting. Det är så skönt. Sådär, då när vi har tagit upp allt kött, då ska vi gå tillbaka till såsen. För då är den har fått koka och dra åt sig mycket smak. Då ska vi göra det lilla, lätta. Att reda av den. Och här är också det. Man reder av så man själv blir nöjd med konsistensen. Vissa vill ha ett väldigt tjockt och andra väldigt såsaktigt. Och efter det tar vi allt kött som vi stekte. Och löken. Och det här är samma sak här. Det här är bra om det får ligga och dra sig ett tag i såsen. Så mycket smak hinner liksom gå in i såsen. Jag brukar alltid låta det få små puttra ett bra tag. Såsen blir alltid bättre om det får liksom dra ett bra tag. Man säger minst 45 minuter, men jag brukar alltid köra lite längre. Det är allting är beroende på vad det är för någonting jag gör. De tomatbaserade såserna är alltid bäst och skyer sånt där. Sås blir väldigt bra ju längre det får stå. Det är som man säger, en bolognese blir alltid bäst efter 3 timmar. Nu tar vi grana pandano. Mycket ost. Det gör allting mycket godare. Men ni kan ju köra någon annan ost som jag brukar prata om. Annars någon lagrad ost, någon västerbottenost, någon herrgårdsost. Eller till och med mögelost. Ta den osten till det blir godast. Vi kommer smaka det här med lite salt. Salt och peppar. Det kommer räcka gott och väl. Ni kan ta i mycket, mycket mer. Men salt och peppar räcker. Gott och väl. Och när ni känner att alla smaker sitter perfekt, då kommer vi ta upp den här goda pastasåsen. Och då är vi alldeles strax klara.
Så där, då är pastasåsen upphälld och klar. Och då ska vi bara få in lite pasta i ugnen. Och då är vi typ så gott som klara. Då har vi den lilla saken kvar att göra. Smakprov. En väldigt lätt, simpel och god pastarätt. Men som alltid, ta hand om er. Och ha det bra. Och bon appetit på er